försök som du gjorde. För de, ser du dem som... Det måste vara ett rakt streck där i mitten av femman. För den är för liten. Ja. Du måste fylla på med folk bakom Anton så det blir en längre svans bakom honom. Ja, precis. Ja, precis. Jättebra. Och så fler folk bakom Anton som radar upp sig. Bakom... Jaha, nej, fel. Se tillbaka dem. Utan... de som står framför dig, de ska stå i mitten på femman, så är det ett rakt streck åt sidan som är horisontellt. Det är det strecket. Nej, där nere, där det står. Nej, backa. I mitten av femman, det horisontella strecket med i mitten